välkomna. Mitt namn är Jakob Händestam. Jag arbetar som försäljningsingenjör på Styrsten. Och med mig idag har jag min kollega Viktor Lindholm som jobbar som produktmarknadschef för just AC500 inom den svenska marknaden. Och idag ska vi tala om vår efterlängtade AC500 Echo V3-plattform. Hur känns det? Ja, men det är precis som du säger, Jakob. Det är en efterlängtad release vi gör idag. Både av oss på ABB såklart, men också våra kunder där ute. Ja. Och vi har ju bara 15 minuter idag, så jag vill hoppa igång direkt här. Vi nämnde More Than Ever, nämndes här i videon. Vill du berätta lite mer om den sloganen? Vad består det av? Jo, men precis. More Than Ever är ju vad vi vill trycka på här. Alltså med den här nya releasen då, så om vi jämför då version 2 mot version 3 här, så har vi alltså 4 gånger mer processorkraft. Vi har 4 gånger mer programminne. Vi har 50% mer I/O direkt på CPU. Och upp till 150% kan man få också med hjälp av optionskorten som kommer. Vi blir mer modulära, vi är mer skalbara och vi har mer kommunikationsmöjligheter än någonsin tidigare. Allt i samma storlek som tidigare. Så allt det är samma storlek, det är mer funktionalitet. Det är samma prisbild till och med som våran V2-plattform här också. Så jag köper ändå det. Jag köper ändå More Than Ever. Det håller jag med dig om. Och med det sagt så skulle vi vilja lämna över till den officiella release-videon för just vår AC500 Echo V3-plattform. Och det här är ju verkligen ett imponerande tillskott till vår AC500-familj, eller hur Viktor? Ja, vi är väldigt glada att äntligen ha dem här. Ja. Och vi har ju nu massa saker framför oss, lite lådor, lite komponenter. Vad skulle du vilja börja med, Viktor? Jo, men jag tänkte att vi ska kolla här på hur de kommer leverera till oss då, när vi köper dem. Här har vi en CPU. Här är ett optionskort. Här har vi då ett minneskort med adapter. Mm. Och här har vi anslutningssplintar. Och jag reagerar väldigt snabbt på det här. Varför är det så få? Är man inte van att de kommer i sexpack i den förra Echo-varianten? Precis, förut så kom de i sexpack. Men nu kommer de alltså i en pack. Då, så att ett påse till en CPU. Mm. Så man alltid kommer ihåg att beställa ett av varje. Okej, just det. Ja, men det är någonting man håller i bakhuvudet. Mm. Fortsätt. Ja, CPUn då. Om vi börjar med att kika på den. Kommer så här. Så har vi det här då. Minneskort. Lucka för det. Plats för det. Mm. Så har vi några LED-lampor här. Vi har en run-stop-knapp. Ethernet-ingång. QR-kod. QR-koden är ju riktigt smidig. För alla har ju mobil på sig. Och alla kan ju bara trycka upp kameran och scanna QR-koden. Få upp ytterligare information. Få upp artikelnummer. Mm. Det är riktigt smidigt. All information du kan behöva om CPUn framför dig finns där. Matningen. Optionskorten. Mm. Och ombord Ion. Ja, just det. Och där stoppar man i anslutningsplintarna då, antar jag. Precis. Ja. På detta sätt så ansluter man plintarna då. Mm. Och det här är ju push-in-varianten. Det finns också då en skruvvariant. Okej. Så det är en annan liksom, artikelnummer på plinten då? Precis. Just det. Optionskortet då, det trycker man ut på detta sätt. Enkelt. Mm. Får du bort själva skyddet, luckan. Så tänkte jag att du kan få installera optionskortet vi har här. Och just det. Och den ligger ju i den här kartongen då, eller hur? Ja, yes, precis. Just det. Vi ska se. Så jag öppnar egentligen bara den här och
Ja. Här har vi optionskortet uppenbarligen. Och det här satt ju plinten redan i då. Men i vissa kan ni sitta löst. Men det är bara att trycka i den liksom, antar jag. Ja, svårare än att trycka i det antar jag väl inte att det är. Nej. Klick. Och där har du 4 digitala in till. Det var ju smidigt. Det var ju inte så himla svårt. Då vill man liksom byta ut dem och stoppa in en annan port eller så. Så går det bra. Byta till en annan CPU och sådär. Precis. Det var ju himla smidigt. Ja, svårare än så är det faktiskt inte. Det var ganska simpelt. Och den här kan man ju bara spara eller göra vad som helst med. Ja, och de här finns som reservdelar om man skulle behöva också. Just det, precis. Men vi har ju en mängd olika CPUer. Jag ska hämta några här. Gör det. Skulle du vilja börja bara och förklara lite de olika varianterna och så? Mm. Ja, det kan jag göra. CPUerna kommer du alltså i 7 olika varianter. 3 stycken relävarianter och 4 stycken transistorvarianter. Och den minsta varianten som har vi här? Här heter PM5012. Den är för extremt kostnadseffektiva lösningar. När varje krona räknas, då är det här som gäller. Finns i både relä och transistorvariant. Sen har vi då 32an. Som ser ut på detta sätt. Om man behöver lite mer kraft och lite mer funktioner. Mm. Sen kommer då 52an. Får vi ännu lite mer. Mer minne. Mer kraft. Mer processor, större processor och liknande. Som du nämnde, liksom, det blir mer minne för varje CPU-storlek du väljer här. Mm. Och mer prestanda helt enkelt. Ja, också. Vi kan växa helt enkelt steglöst då med vårt program. Just det. Och så har vi 72an där, sist men inte minst. Precis. Ja. Så här är hela familjen som kommer idag. Ja, just det. Något annat du vill berätta om dem eller liknande? Ja, och vi kan ju gå in på optionskorten lite grann också. Ja, kör det. 8 stycken optionskort kommer idag. 4 stycken analoga optionskort kommer senare i tillfälle. Men det som kommer idag då är digitala in, digitala ut, kombinerade digitala in och ut. Ja. Seriella kort kommer också med, om man ska säga kommunikation, med, så finns det RS485 och RS232. Ja. Till basvarianten så finns det också real-time clock som kommer med om man vill ha det. Det är inbyggt i de andra. Okay. Ja, vad mer då? Jo, KNX Address Switch kommer också som finns till provvarianten då. Just det. För de som jobbar med fastighetsautomation. Ja. Precis. Just det. Och så vi har ju olika options. Varje CPU har ju olika många optionsslottar som vi ser. 5012 har en slott. Yes. Nu ska jag läsa lite innantill här. Vi har ju 32an har ju 2 stycken. Eller? Yes. Och resten har 3 stycken optionsslottar som möjlighet att expandera då. Mm. Ja. Precis. Och sen på 72an så får man också med en andra iterationsgång. Just det. Du nämnde lite KNX och liknande. Vad mer skiljer sig kommunikationsmöjligheterna mellan de här? Då? Jo, om vi kollar då på enklaste så finns det Modbus TCP. Mm. Går vi upp på 32an så har vi OPC-UA med, vi har MQTT med, vi har webbserver med HTML5. Går vi upp på 52an så har vi också med EtherCAT och Ethernet IP som är under utveckling just nu. Båda är licenserade. Mm. Mm. Kollar vi på den största så får vi med ännu mer. Då får vi också med IEC 60 870-5-104 som ingår. Långt ord, ja. Långt ord. IEC 61850, ja, finns också under licens. KNX och BACnet också. Mm. Dessutom då har vi ju då på seriell kommunikation som funkar på alla. Och då kan vi köra både ASCII och modbaserat U. Ja. Jättemycket saker att ta upp. Det finns ju en drös olika kommunikationsmöjligheter. Många olika CPUer, många alternativ och väldigt många optionskort. Någonting som är helt nytt i den här världen för mig speciellt. Så det finns ju väldigt mycket man kan göra helt enkelt. Mm. Men vi ska i alla fall röra oss vidare i programmet. Vi har en intervju som vi skulle vilja visa med våran globala produktchef för AC500, Rémi Amelot, som skulle vilja berätta lite mer om AC500 och utvecklingen och den processen som ligger där till för att vi står här idag. Varsågod. Hello, my name is Anne Beres and I work in the product marketing department of the Center of Expertise PLC Products in Heidelberg.
And I'm pleased to have Remy Amelot with me. Remy is the global product manager for AC500, and he has given me the opportunity to interview him about the newly launched version 3 of the compact AC500 Echo programmable logic controller. Let me first ask you, why was now the right time to upgrade to version 3? Were there customer demands? Already in 2017, we launched version 3 of standard AC500 CPU. They are based on a powerful and well-established Codesys version 3 platform, and they enable us to enter into a new era of enhanced connectivity with OPC UA for IoT application and improved cybersecurity. So now we have done the same with our Echo products. In order to cover entry-level application, where AC500 Echo version 2 has been really successful, but also to consolidate market share within the segment of compact, cost-effective, and powerful new CPU. Mm-hmm. The AC500 family must provide state-of-the-art features, but also solutions that are compatible with existing products, so that a smooth transition can be guaranteed. This is the only way to secure customer investment. Mm. Well, hearing your answer, I assume that it was a complex matter to develop such a new range of software and hardware features which meet customer demands. We benefited from the already available AC500 version 3 hardware platform, which we adapted to the needed functionality of a compact PLC. Mm-hmm. Clever platform design is key to providing a wide range of function and short development time. Mm-hmm. The R&D process was very complex, because we work in accordance with the secure product development standards. Okay. It involved a lot of different people, and it was challenging for the project leader to coordinate several activity and R&D teams, from plastic housing creation together with the CID teams and the molding tool supplier, or to hardware teams, firmware teams, and the automation builder programming software team. But also the test and qualification laboratory, we worked hard on getting the certification in place. Later, the supply management and the ABB factory team. Yeah, overall about around 50 to 60 people were involved in the development. Wow. Can you give us an example of fruitful collaboration with and helpful feedback from a pilot customer? Yes, thanks to our regional sales managers and local sales unit efforts, we had a lot of pilot customers interested in being the first to discover the new AC500 Echo version 3 PLC. Oh, great. Yeah, so pilot customers operate in a lot of different segments, from marine application to AOM or machine builders. Mm. Sometimes they were existing ABB customers who were already familiar with today's version. But there were also completely new potential customers who were willing to switch from a different PLC brand to ABB in the new application. Wow. They reported bugs, which were then solved by R&D. The modified software or firmware was later handed back to the pilot customer for retesting. This test cycle improved our product considerably, and we have generally received fruitful and positive feedback. We have now one homogeneous platform on version 3, spanning from Echo to the high-performance modular AC500 PLC range. What are the synergies between the two series, and how can our customers benefit from them? The AC500 product platform offers a complete portfolio of version 3 CPU, all based on the same hardware and software technology. Mm. Thanks to the automation builder, engineering software, an application can easily grow and the CPU performance can follow the needs by modifying the configuration. Okay. The advantage of having a common platform is also that the features are available across the whole product range, sometimes with a different scope, but always using the same configuration or programming method. Yeah. This also makes life easier for user because they use only one common engineering tool and can thus reduce commissioning times. Makes sense. Moreover, the provision of AC500 Echo version 3 is a bridge between a compact Echo PLC and a modular PLC, offering a smooth transition from one type of product architecture to another one. Well, Remy, thank you for sharing all this valuable product information with us and for letting us glance behind the scenes of a PLC development process. It was a great pleasure talking to you. Thank you for taking the time.
Då är vi tillbaka här i studion. Och för mig som säljare tycker jag att det är intressant att få höra Remi prata om utvecklingsprocessen och förstå varför vi har hamnat här, vart vi är idag med de här CPU-erna. Men avslutningsvis, Viktor, vad är det du skulle vilja våra kunder och alla som lyssnar in ta med sig från de här 15 minuterna? Jo, men det vi vill att ni tar med er idag, det är ju att idag släpper vi 7 olika CPU-er, 8 olika optionskort. De går att programmera med samma programvara som tidigare, Automation Builder. Samma som fortsätter för alla andra våra CPU-er. Mm. Och allt ni ser och har sett idag finns att beställa nu. Och vi nämnde ju More Than Ever, och det här är ju verkligen det håller jag med om. Så, återigen, vi vill alla tacka er alla för att ni har lyssnat och fått mer information om den här plattformen. Och vi hoppas att ni vet vart ni ska vända er. Och med det sagt vill jag bara säga, vi hörs. Tack!